Hallå? Hallå? Ja, det är det är Ingmar. Vart är det? Men gå dit, är det täckning då? Snälla någon. Ja, men ja. Det är betongvägg alltihop. Varenda jävla vägg är ju bara betong. Ja, men nu ska jag... Ja, men jag kan för fan inte hamra. Ja, det är en krok här. Du kan väl inte hänga alla jävla luckor på den? Gå tillbaka till björken. Det var... Men jag ringer sen. Åh, herregud. Åh. Åh, jag har satt upp dem här. Jävlar fan, säger jag. Jag vet inte ens vad måtten är. En förbannade jävla betongväggar. Oh. Hej. Ja, tjena. Hur går det för dig då? Ja, det går åt helvete som du säger. Vad är det då? Ja, men det är ju betongväggar. Han sa ju ingenting om det klotpallets varse. Men du kanske skulle kunna ta det där sen? Va? Sen? Ja, men ta det sen. Någon annan dag kanske eller något. Du tjatar ju många veckor som helst att jag ska göra klart det här, för klotpallets varse ringer ju dygnen runt. Jo, jag vet, men vi struntar i det. Kan vi inte göra något kul idag istället? Jag tror faktiskt att du behöver en öl. Öl? Mm. Ja, men hyllorna då? Jag vill att du ska ha världens bästa dag. Vad är det nu då? Strunta i det där nu. Ja, men en liten öl vore ju gott, gumman. Mm. Men vad är det nu då? Va? Men du, kolla Annette. Vilken skumkrona. Ja. Snälla någon. Det var länge som man såg det här. Mm. Håller. Ser du bubblorna som letas uppåt? Mm. Vill hjälpa till med skumkronan så att alla ska vara där. Och kylan. Jag skulle kunna skriva hela mitt liv här alltså. Mm. Historien. Fästa. Klart. Oh. Men du, jag tänkte på, jag skulle behöva... God öl det. Ja. Ja. Nej men. Ja, skål. Vad är det? Nej men det är men inte. Vad är det? Jag hör väl att det är någonting. Nej men det är inget. Nej. Skål. Oh, det är en märklig dag. Tycker du det? Mm, men vad god öl det. Ja, bra. Får ta en till om du vill. Har du aldrig sagt till mig? Vad är det nu då? Varför får jag ta en till öl för? Nej, men det är väl gott med två. Men var du stressad med? Nej, men nej, det var inte meningen att stressa dig. Jag bara sa det att du får ta en till om du vill. Ja, det är... Ja, då blir det gott två gånger. Mm. Ja, vad ska du vara med och hitta på idag då, tro? Men du, där vi brukar åka förbi, där du jobbar för, bland grävmaskinerna, vet du? Ja, straff. Mm. Kan vi inte åka dit då? Kan inte du visa mig lite, ja med maskiner och ja, hur man gör? Men vad fan, du har väl aldrig varit intresserad av när jag åker förbi? Kolla här, de här grävmaskinerna har jag kört. Jag har inte just dem, men det var ju innan jag blev sjukskriven, det var ju andra, det är nya modeller. Mm. Du har väl aldrig varit intresserad av det där? Ja, men vad är det med det? Nej, men jag känner att det är väl jättekul om du kan visa mig lite. För du har ju ändå jobbat med det i många år. Du måste ju vara jätteduktig på det där. Du beter dig märkligt, Annette. Men det är positivt. Jag ser det som ett friskhetstecken. Ja. Bryta mönster och piffa till vardagen. Gå här då. Mm. Är det här stora? Va? Snälla någon. 80-03 han. Ja, titta. Ja du, den där jäveln har man grävt mycket med då. Men snälla någon, vilka tider. Gräva, fästa. Mm. Ja alltså, men det är klart man tog sig någon jävel efter man har grävt, klart. Ja. Vilken maskin har du? Ja, det är grävmaskiner där. Ja.
Svårt för vissa. Ja, ja. Enklare för andra. Ja, men såklart. Busenkelt för mig. Ja, givetvis. Nej, han blev förvånad, kvisten. Vadå då? Ja, alltså chefen då. Jag hade ju grävt upp där med fan allting, ja. Nej, men. Han sa det. Vad fan? Du får inte gräva upp det här. Oj då. Nej, det stod, jag fick inte göra det här egentligen. Men jag vart förbannad jag då. Nej, men vad var det? Jävlar vad jag skrek. Oj. Jag visste inte det, tog jag skräck. Såklart. Men det var ju mitt fel, men det förstod jag inte då. Så folk var det inte, va? Nej, de fick ju aldrig det där jobbet, för de tappade ju. Kan det vara 20 miljoner på det där jobbet? Jag sa det till Kristian, ja. Jag kan inte det för att jag är snabb att gräva. Men du är väl snabb att springa, har jag hört, eller hur? Har du tävla i det? Ja, men visst har jag väl berättat det, men då vill jag aldrig lyssna. Ja, men du har ju sagt att du är snabb. Vill du inte visa mig, då kan jag stå och heja på dig. Ja, det är klart. Men vad är det nu då? Va? Jag vet att du vill visa. Ja, men du har väl aldrig... Jag har ju försökt visa någon gång, men då har du tittat bort. Men vet du vad vi gör? Jag tar tid. Lägg av. Jo, jag tar tid. Men nu man är lite ringrostig nu. Ja, men du kommer springa... Jag tar tid på det, jag lovar. Ja, men vi åker väl upp till friidrottsanläggningen då? Nej, men gud, det är klart vi ska göra. Så tar jag tid på dig, så springer du för mig. Vad är det nu då? Det är ingenting. Vad är det du vill berätta? Nej, men inget. Kan vi inte göra det då? Vet inte det kul? Ja, det är klart jag kan visa hur snabb jag var. Vilken dag, va? Men, ja. Nu kanske inte jag är som när jag sprang i skolan, men... Nej, men du är snabb ändå, såklart. Ja, som fan, det kommer bli en jävla fart alltså. Åh gud, vad spännande. Kom igen då. Ja, det är lugnt det. Ja du, oj, här känner man sig hemma då. Är det så? Jajamän, the winner takes it all, så stod jag och skrek på skol-SM. Mm. Men jag var inte med, jag var inte anmäld, för morsan och farsan, de slutade anmäla mig till loppen, för det, ja, det var lite, svajigt om man säger så. Ja. Jag hade en egen teknik, ja, det kommer du få se. Mm. De andra gjorde inte så, men det gäller när man springer, va, att man tar i så att det blir full fart och att man kollar på fötterna. Jag kollade rakt ner på fötterna, för då såg jag vilken takt jag skulle springa ja, i. Ja, du gjorde så. Gud, vad smart. Jo, men förstå om de har anmält mig. Förstå vad medaljer man har kammat hem då i alla fall. Ja. Guld, silver och brons, inga problem för mig. Ja. Ja, spännande. Ja, men nu känner jag mig lite redo. Ja, jag hejar på dig, ja. Jag tar tid då. Ja, viktigt med tiden. Ja, jag tar tid, jag lovar. För det, ja, det är det man lever för. Ja, visst, jag förstår det. Ta tid. Jag tar tid. Fan, här kommer det undan alltså. Spjute! Ingmar, kom igen! Kom igen då! Annat helvete! Gud, hur gick det? Men hur gick det? De här jävla loafersarna, de drar till höger! Men du var jättesnabb! Ja, nu vet du hur det går till i alla fall. Duktig du var. Ja, det gick fort. Jättefort. Ja, vad var det för tid då? 11. Ja, det får duga. Det var väl bra? Ja då. Duktig, jag är jättestolt över dig. Ja, jag förstår det. Mm. Synd med att ska man titta på fötterna, det är för att få upp farten. Ja, men såklart. Oh. Ja, det var en väldigt unik stil. Jo, jag vet. Mm. Så är det. Men du, kanske lite plankstek och någon öl till kanske? Får man bjuda på lite mat hos stan? Men nu är det, är det seriöst? Jajamän. Vad fan, har du vunnit pengar Nej. Eller? Plankstek mitt i veckan? Ja, det är det väl. Ja, men självklart, det vore ju väldigt gott då det nu. Mm. Men bjuder du då? Ja, självklart gör jag det. Ja, och ingen säger alltså att nu är det nästa gång som du bjuder. Nej. Kvitt eller dubbelt? Nej då. Fan vad gott. Mm. Ja, det ska bli gott nu. Ja, han var duktig. Men snälla någon, finns det något bättre än plankstek? Va? Oj, det här, det här kan man lita på. Va? En svinhet... Nej, men försiktigt. Het som fan. Planka, potatismos och en köttbit. Ja. Klassiker. Så fint efter löpningen, va? Ja, har du. Kan man ju behöva nu fylla på lite kolhydrates. Mm. Skål.
Ja, skål. Mm. Och vilken dag. Ja, ja. Va? Där står jag och jävla som försöker få upp några hyllor åt jag och Klotbergs farsan. Va? Och så vart det så här. Oj, oj, oj. Man fick visa sin bästa sida i alla fall. Ja. Mm. Yes, du sitter bra även nu. Gött. Åh, här kommer lite mer mos. Gött. Helt perfekt. Ja, men fan vad de har haft i både salt och peppar. Smöra, tänker jag. Nej, jag måste bara säga det nu. Va? Jag måste be... Ja, alltså jag är nyfiken. Någonting är det ju. Har du köpt något dyrt? Har du inte köpt någonting till mig? Va? Har du gjort... Ska vi åka utomlands? Nej. Las Vegas. Hur fan jag visste det? Jag har aldrig varit i Las Vegas. Va? Prix d'Amérique, Paris. Yes, vad fan? Vad är det för någonting? Men Ingmar... Vad är det du har köpt? Vad är det du har gjort? Snälla lyssna nu, jag har inte köpt någonting. Kommer inte tro att det är sant, jag. Säg det nu då. Nej, men hörru. Säg det. Du ska få träffa min mamma. Va? Ja, vi ska dit nästa helg. Nu har jag bokat det. Nu har du dragit på det här ett år. Nu är det dags. Vad fan, är inte hon död? Nej. Vadå död? Ja, det har jag tänkt. Vad har du fått det ifrån? Det har väl jag aldrig sagt. Nej, men vad fan har jag fått för mig det för? Åh, herregud. Nej, hon lever och du har undvikit att träffa henne över ett år. Hon har tjatat att vi ska åka dit. När då? Ja, nästa helg. Nu har jag bokat det. Ja, åh, nej. Nästa helg. Då kan... Undrar vad då? Fast Ingmar, du har sagt jättelänge att du är obokad då. Du kan inte dra den igen. Jag vet att du inte... Du ska med. Mm. Du måste, det är min mamma. Men vet hon vem jag är hon då? Ja, men jag har väl berättat att jag har träffat dig. Vi bor ju ihop. Vad, du känner henne? Min mamma. Ja, men det är klart du gör det. Men ja. Du måste väl vara lite osäker. Du, vem... Men det är väl dags att du lär känna henne också om men hon, förhållande. Hon är så jävla knepig, har jag hört. Men det vet väl inte du, du har inte träffat henne. Nej, för att jag är osäker, ja. Men det är din svärmor, herregud. Hur ska det bli sen då? Ska inte du, ska vi vara ihop då så ska inte du träffa henne uttaget. Det är inte jättemärkligt. Jo, men jag behöver... Nu ska vi dit. Ja. Nu får du ställa upp på det. Ja. Mm. Kommer bli roligt då. Kanske gå och ta med en sån nu då. Alltså, skiter vi det.